22.09 eller 22.12 så har vi f av x där är lika med x upphöjt till 2 är där med 1. Nu ska vi räkna a. Skulle räkna f av 3 så har vi 3 upphöjt till 2 är där med 1 är lika med 10. 9 plus 1 är 10. B. F av 3 plus 7. Så har vi 3 är där med 7 i kvadrat är där med 1. Så har vi kvadreringsregel 9 är där med dubbelt så mycket 6 h är där med 7 upp till 2 är där med 1. Så har vi 10 är där med 6 h är där med 7 upp till 2. Där kommer de ifrån. Nästa. C. F av 3 plus 7 subtraherar med f av 3. Så får vi 10 är där med 6 h är där med 7 upp till 2 subtraherar med 10. Den här blir 0. Så har vi 6 h är där med 7. Jag kan faktorisera där redan. H upphöjt till 2. Så H har vi 6 är där med H. Därför det blir det lättare för oss att göra D. D ska vara F av 3 plus H. Så tar jag med F av 3. Det vill säga med H. Där täljaren har vi fått redan. Den har vi gjort här. Där är resultatet. Så har vi H. 6 är där med H. Dividera med h. Så skulle jag få 6 är där med h. Får vi limes på den? Till exempel det finns en fråga. Limes av f av 3 är där med h. Så tar jag f av 3 till exempel. Dividera med h. När h närmar sig 0. Så har vi 6 plus 0. Då får vi 6. Det var den som. Egentligen, jag vet inte varför den finns inte där.